tycker om dig, Helen. Gud, jag tycker om dig. Jag tycker om dig också. Annars skulle jag inte vara här. Mm. Kvar. Blir du stannad du här kvar då? Ja. Stannar du kvar? Varför frågar du det? Jag vill vara säker. Man kan inte vara säker på någonting, men jag har inte haft en tanke på att åka härifrån. Ja. Good. Med.